förhoppningar när ärkerivalerna Boys och HIF inledde årets allsvenska spel. Hur länge har du gått och väntat på det här? Jag syrde byxorna i november. Hur går det i år då? Minst i mitten. Är du säker på? Helt säker på. För Landskronas supportrar betyder datumet den 11 september något helt annat än för oss andra. Det var nämligen den 11 september 94 som Boys, trots vinst över HIF, spelades ut ur allsvenskan. 8 år har de trogna supportrarna fått vänta på allsvenskt spel igen. Ja, det är vansinnigt spännande och härlig stämning. Så att vi hoppas allt går väl. Där såg du Boys första match. Det är så många år så det kan jag knappt räkna. Detta är en grej som man inte ens vågar drömma om. Och sen att få starta mot HIF, som i den allsvenska premiären, det är bara vi som spelar. Solen lyser på oss. Ja, det kan inte vara mycket bättre. När vi åkte ur serien sist 94 så var det en mycket gammal god vän till mig som sa: nu är det sista gången vi lämnar Landskrona idrottsplats efter en allsvensk match. Säg inte det, sa jag. Man kan aldrig veta. Jag fick rätt. Resultatet får ni i sporten om ett par minuter bara. Ja, nu är vi där och nu ska vi bli kvar. Det kom nästan 12 000 åskådare till Landskrona idrottsplats. För en Landskrona IT är fotbollen stort. Och nu ska nykomlingen Boys ta sig an guldfavoriten och grannklubben Helsingborgs IF. Och det är Helsingborg som skapar första farligheten. Mikael Hansson in till Rade Pritsa. 19 spelminuten. Frispark Landskrona. Håkan Söderstjärna. Anders Friberg klacksparkar. Och bollen går till Daniel Milovanovic som gör 1-0. Daniels första allsvenska mål i sin allsvenska debut. Skyttekung i ettan då i Falkenberg för 2 år sedan. En spelare i Landskrona Boys som kommer att snurra upp många allsvenska backar i år i Håkan Söderstjärna. Här snuvar han landslagsbacken Kristoffer Andersson och gör 2-0. Håkans tredje mål, han var ju med 94 då Landskrona spelade allsvenskan senast. Frispark Helsingborg och då kliver brassen Alvaro Santos fram till bollen. Reducering 2-1. Inkast Helsingborg. Och här får Rade Pritsa bollen till skänks och gör 2-2. Två fasta situationer, två mål. Och HIFs båda toppforwards har gjort mål. Och vilken start på allsvenskan. Inom loppet av 9 minuter, 4 mål. Och Landskronas tränare Janne Jönsson vet inte vad han ska tro. 10 minuter senare, hörna Landskrona. Daniel Nanskog nick till Alexander Farnerud som gör 3-2. 18 år ung, allsvensk debutant förstås, och hans första allsvenska mål i den 38:e spelminuten. Och i samma spelminut, Alexander Farnerud, vilken underbar passning till Daniel Milovanovic. 4-2 halvtidssiffror och Fredrik Larsson är övergiven i HIFs mål. Och Helsingborgs tränare Sören Kratz, han skämdes. Helsingborgsspelarnas nonchalans stora delar av matchen var frapperande. Här ett exempel när Daniel Nanskog gör 5-2 och detta kan inte ha varit kul Fredrik Larsson, målvakt i Helsingborg, som väntat ut Sven Andersson i 9 långa år. Nej, det har du verkligen inte. När de gör 5-2 som är mitt misstag så dör matchen. Matchen slutade 6-2 till Landskrona Boys och Daniel Milovanovic gjorde 3 mål. Vi har en väldigt fin anfallsfotboll tycker jag. När vi får rull och när vi kan kontra på sådana här lite storlag som Helsingborg, då vi är farliga när vi kommer helt enkelt. Och vi har många som kan göra mål. Vi ser ju både Alex, 17 år, och gör mål. Nanskog, och så gör jag mål. Det finns killar som kan göra mål helt enkelt.